verkar outtröttlig. Det är vår nästa artist. Alltså, hon, antingen står hon på pianot eller också ligger hon i vattnet och sjunger. Hon har gjort utsålda turnéer och otaliga hits. Och ikväll kör hon också Allsångsscenen i din. Vi är så glada att ha henne här. Ge en stor applåd till fantastiska Miss Li! Jag fick en hammare, jag fick en spik. Jag fick en ganska bra start där i början av mitt liv. Jag fick en stadig grund, en hel låda full med verktyg så jag kunde bygga något stabilt. Och mitt liv var bra, det var socialt. För det är så lätt när det funkar som det ska. Men sen så hände något, det tog bara stopp. Och det var som jag fick en kortslutning mentalt. Och det fattas någon skruv någonstans i mitt huvud. Den som gör att munnen inte pratar först och tänker sen. För jag vet inte hur många gånger jag har lovat att hålla låg profil, men sen så händer det igen. Drömmar går och kontrollerat, säger massa saker ofiltrerat, men jag hinner inte editera. Stanna upp och bara reflektera, tänka först, prata sen. Jag har bara inte lärt mig än. Har massa saker i min verktygslåda, men jag har nog bara inte riktigt den förmågan. Med oss.